Jag läser ur Lukas evangeliet. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nazaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som hette Josef, och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa: "Var hälsad du högt benådade, Herren är med dig." Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria, du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högstes son. Herren Gud ska ge honom hans fader av Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt, och hans välde ska aldrig ta slut." Maria sa till ängeln: "Hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man." Men ängeln svarade henne: "Helig ande ska komma över dig, och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Hon som sades vara ofruktsam är nu i sjätte månaden. Ty ingenting är omöjligt för Gud." Maria sa: "Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt." Och ängeln lämnade henne. Hur tänker vi kring namn som vi ger våra barn? Vi kan ha lite olika traditioner. Släktnamn, välja ett namn för att vi tycker det är fint. Tänka att det ska vara något ovanligt. Och ofta börjar man kanske tänka på namnet innan barnet ens är fött. Den här dagen handlar ju om ett barn som ska få ett namn. Och det gick inte riktigt till så som det brukar idag. Och faktiskt inte som det brukade då heller. I Israel på den här tiden var det fadern som bestämde vilka namn hans söner skulle få. Och då som nu var det vanligt att man tog ett namn från släkten. När den nyfödde fick sitt namn blev barnet en person, en officiell medlem av människosläktet. Och vidare så förekom det också att man kunde få ett nytt namn vid speciella tillfällen. När man gick in i en ny fas i livet. Till exempel så har vi ju Simon som fått namnet Petrus, klippan, av Jesus när han kallar honom. Ja, när Gud kallar han oss vid namn. Vi är inte opersonliga, vi är inga nummer. Vid dopet nämns det namn som föräldrarna har bestämt, och det nämns just vid dopet, för det är genom det namnet Gud kallar barnet att vara hans lärjunge. På Bibelns tid var det alltså fadern som gav barnet namnet. Men Jesus själv var ett undantag. Det var modern i det här fallet som gav honom hans namn. "Du ska ge honom namnet Jesus", sa ängeln till Maria. Maria namngav sonen. Men det var inte Maria som hittade på namnet, för det gjorde ängeln. Namnet Jesus var ett vanligt mansnamn vid den här tiden. Och det valdes på grund av vad det betydde. Jesus, Herren frälser. Det är en poäng att det just är ett vanligt namn. Och därmed ett högst mänskligt namn. Det var många som gick omkring som hette Jesus. Bland annat Barabbas hette ju Jesus i förnamn. Jesus var Guds son som kom för att rädda oss från våra synder. Men han föddes som människa. De som mötte honom på gatan tänkte naturligtvis inte att de såg något annat än en vanlig judisk man. Men Jesus var inte hans enda namn. Han hade andra betydligt mer ovanliga namn som uttryckte egenskaper. Och de framkommer när ängeln talar om att barnet ska kallas
helig, Guds son, kallas inte vara. Men det som Jesus heter och det han är sammanfaller. Under jultiden så läser vi ur profeten Jesaja och då får vi ännu fler namn. Underbar i råd, evig fader, fridsfurste. Genom de olika namnen som vi fått på Jesus så växer det fram en bild av honom. Vem han är och vad han betyder. Varje namn är som en pusselbit som bidrar till helheten. Han är både Gud och människa och fick både gudomliga och mänskliga namn. Maria har alltid varit en förebild, hon som fick ge Gud namn. I henne sker mötet mellan Gud och människa. Gud tar sin boning i henne och växer där för att kunna födas in i den här världen. Hon var den första att kalla honom vid namn. Hon var den första som bar Kristus till världen, men vi alla är Kristusbärare i världen. Det sker inte på samma konkreta och kroppsliga sätt som för Maria. Men genom att låta Kristus prägla våra liv, genom att kalla honom vid namnet, så blir också vi Kristusbärare. Gud är inte opersonlig, för Gud heter någonting. Och Jesu olika namn visar att han är en person för oss. Han kallar oss vid namn, han gjorde det i dopet och vi får kalla honom vid hans namn, Jesus. Låt oss be. Gud, du som sände din ängel med bud till Maria, lär oss av henne att lyssna i tro så att vi kan prisa dina mäktiga verk. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi ber tillsammans den bön Jesus själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkommer ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta emot välsignelsen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och ger sin frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.